Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens kortfilm är Canvas. Filmen i korthet. Ja, en äldre man har tappat lusten och glädjen i att måla, men återupptäcker den med hjälp av sitt barnbarn. Ja, men det är intressant att se den här filmen, hur den byggs upp med tanke på att dels så är han ju ensam och så sen så man ser ju liksom han börjar liksom upptäcka glädjen mer och mer för att måla, men det är som att han är mer eller mindre liksom arg och besviken, och till slut så känns det ju som att när väl dottern börjar hjälpa till, då är det som att han kommer in i en drömvärld där han står och dansar med sin fru som har gått bort. Ja, det är så att den här lilla flickan upptäcker ju tavlan som han hade hållit på att måla. Som han bevisligen hade gett upp på när frun dog. Och det är ju tavlan på frun då. Så då blir han ju uppmuntrad att göra klart den. Ja, den är kort, sorglig, men också väldigt vacker. För att vara bara visuellt, det är inga dialoger. Och animationen är otroligt bra gjord. Alltså det är Pixar-kvalitet på animationen. Jag trodde i början att det var en Pixar-kortfilm. Men det trodde jag också faktiskt. Var Netflix original. Och så gillar jag kontrasten mellan den datanimerade och den lite målade när han är i drömvärlden. Det är väldigt fin kontrast där. Otroligt bra ljussättning också i animationen. De får verkligen huset att kännas tomt när han är ensam där. Men livfullt när dottern kommer dit. Ja visst. Allt från tidig morgon där han är i mörkret och inga lampor på utan allting. Han sitter i sitt mörker och han sitter ensam, och livet ser ganska trist ut för honom. Och sen när dottern och när barnbarnet kom och hälsa på, så blir ju dagen mycket ljusare och allting ser mycket trevligare ut i kontrasten med hur deprimerande det ser ut annars. Och sen när det blir kväll och det blir mörkt och när de åker hem igen, så blir det ju ganska deprimerande tills nästa dag som kommer därpå. Som sagt, otroligt vackert, kort, short but sweet skulle jag säga. Det är en intressant film i och med att den använder sig mycket av sånt visuellt berättande. Man har mycket med kameravinklar och så här, hur som när han sitter ute på verandan och ja, det blir fokusen ligger på hans hand, och då ser man, nej, men det är hans vigselring där liksom. Okej, då förstår man det här. Det är ju därför han är ensam liksom. Okej, så det är en berättelse som byggs upp väldigt effektivt av hur de har byggt upp scenerna. Jag tycker just det var en bra exempel på det. För att vara kort så får man väldigt mycket kontext genom de här kameravinklarna och det visuella berättandet. Det är väldigt snyggt gjort. Jag rekommenderar starkt att se den här. Jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar? Alltså det är svårt för en sån här kort. Men alltså jag känner att de fick allting. Alltså, de berättar allting som behövde berättas, känner jag. Med tanke på att det är en stumfilm, eller inte stumfilm, men det är ingen dialog. Bara en person och sak. Jag ville ju helst se vad de faktiskt ritade där på slutet. I och för sig är det väl kanske lite hela idén att han färdigställde målningen på sin fru. Skulle jag gissa. Jag kan förstå vad du menar. Man vill se själva tavlan i alla fall. Visst. Men jag tror det är som du säger. De vill att du ska visualisera det själv. Det är nog del i det i varje fall. Nej, men jag håller med. Det är liksom jag kan inte komma på någonting som man skulle kunna ändra på, för att jag tycker att de lyckades väldigt bra att få in
det budskap som de vill få med i filmen. Då får jag väl önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då!